Vad har Lohi Koski, Richard Jomshof och Bibi Netanyahu gemensamt? Mm, du är mer svensk än Lohi Koski och mer svensk än Ebba Busch Thor. Hon kan kamma sig. Laxen är finsk, jag är svensk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah, äntligen är vi tillbaka med ytterligare ett avsnitt utav vår podcast Islamologiskt tillsammans med Al-Faqir, Omar Perlel och Sheikh Salahuddin Barakat. Ahlan, ahlan. I vanlig ordning så inleder vi med att upplysa och påminna er om att likea, dela, kommentera, subscriba hela faderullan så att vi kan bidra till att få kanalen att fortsätta växa som den har gjort fram tills nu och ännu mer, inshallah, inshallah ta'ala. Inshallah. Och som ni såg också så hade vi ett annorlunda intro idag. Vår ärade broder Adam som har hjälpt oss med att filma och sätta ihop det. Vi kommer länka i beskrivningen av detta avsnittet till hans Instagram-sida. Mashallah, mycket, mycket duktig kille och det är vi mycket tacksamma över. Yes. Alhamdulillah. Så vi har inte haft ett avsnitt på ett tag här nu. Nej. Det blev ett litet avbrott för att vi hade lite på ena och andra sidan och styra upp. Yes. Så vi gör vårt bästa och inshallah det kommer fortsätta komma kvalitativa avsnitt på vår podcast. Yep. Så vi brukar ju inleda med att säga typ vad har hänt och vad finns på tapeten, men man vet inte riktigt var man ska börja denna gången. Nej, det är mycket som har hänt. Det är väldigt mycket, det är för mycket. Mm. Om vi tänker på situationen i Palestina, fullständig kaos. Det är det. Spränger till höger och vänster, folkmordet är i full rulle. Ja. Tyvärr verkar det inte som att det har... Det har visat sig sedan en tid tillbaka att det har inga gränser i form av människovärde. Det finns inte någon... Nej, och det blir bara mer och mer uppenbart var alla står och vad de står för. Jag tror det har man väl fått med sig. Och vi ska väl prata lite grann i det idag när vi går in på diskussionen om värderingar. Ja, definitivt. Den blir intressant. Vi har tre tomtar på tapeten idag kan man väl säga. Kan man säga. Vi tänkte de vi kommer att diskutera lite idag. Det är ju bland annat Jomshof. A.k.a. Laxen. Ja, Rickard Laxen Jomshof. Hans riktiga efternamn är ju Lohi Koski. Ja, han är ju finsk ju. Det vet ju alla vid detta lag. Han är inte svensk, han är finsk. Precis. Lohi Koski. Lohi Koski. Vi fick det till att... Och jag tror att den... Vi har nämnt det här tidigare. Vilket då? Att han heter Lohi Koski. Kanske. Och att han inte är svensk utan han är finsk. Lohi Koski. Och jag tror att han har känt sig kränkt. Tror du det? Jag tror det alltså. Sån lätt. För vi kommer att se, lax. Vi kommer att se som sagt sen. Ja, ja, ja. Så man får den känslan i hans... 100%. Vi kommer komma till vad vi menar med. Men, yes. Laxen blir ju hans nya smeknamn då för att Lohi Koski betyder ju laxfors eller något liknande på finska, på hans moderstunga. Och sen så har vi även Ebba Busken Busch. Eller heter hon Busch Thor eller någonting sånt. Hon har någon dubbel efternamn. Hon är också med här på en hörna. Hon är ju norsk, visste du om det? Just det! Jag tror hennes pappa är född i Norge. Ja, norsk medborgare. Sånt, Så vi har en finne, en norsk. En och sen, finsk, en norsk. Och sen så har vi någon, Sofie Lövenmark. Som är någon halvmarokkansk, halvmarokkan eller halvlibanes eller något. Ja, någonting sånt. Något sånt u-land är det i alla fall. Hej, snackar du illa om mig? Jag skojar. Men vi har tre icke-svenskar på tapeten idag då, helt enkelt. Ja. Och... Tre blattar. Är det husblattar? Kanske. Ah, okay. Det är någon form är det ju. Ja, absolut. Vet du? Vad är den vad har Lohi Koski, Richard Jomshof och Bibi Netanyahu gemensamt? Laxen och Netanyahu? Ja. Nej, jag vet inte. Båda två
har ändrat sina efternamn för att likna eller för att låta som de ursprungsbefolkningen heter. Okej. Okay. Du menar han har bytt ifrån Lohikoski till Jomshof? Till Jomshof för att han ska väl låta mer, jag vet inte, tysk eller svensk, arisk kanske, mm-hmm. någon vikinga, du vet, anknytning, något sånt. Så Netanyahu, så, det är och Netanyahu, hans... han heter något Milikovski eller någonting. Ja. Okay. Och han har bytt till Netanyahu, antagligen också för att låta mer någonting. Mellanösternsk. Där ser man. Mer liksom så här hebreiskt, yeah. snarare än europeiskt, vilket han troligtvis till största del är. Är du med? Ja, intressant. Intressanta. Men i de här, bland de här namnen ja. Så brukar det ofta cirkulera, du vet, svenska värderingar och bevara svensk kultur. Bevara så, Sverige svenskt. Lite så, ja. Så, och sen kommer finländaren. Finländaren, norrbaggen och araben. Ja. Men för att då i svensk vanlig anda och sed så brukar vi väl säga damerna först. Ja. Så vi börjar väl med Jomshof då. Ja, jag tycker det. Ja, vi kan väl kolla lite här på vad det är som finns på tapeten. För att det finns den här artikeln som är skriven i DN. Av ingen mindre än Hilde. Hilde, ja. Hildes Hilde namn eller Hilda. Jag tror det är Hilde. Erlemyr, vad heter hon? Jag tror det är Hilde Erlemyr. Ja. Faktiskt en duktig journalist i form av hur hon skriver och ser så här. Ja. Sen metoder och åsikter och sånt, det är en annan femma. Ja. En annan femma. Men hennes namn har ju varit med på men den. Men han har ju varit hennes lärare. Så var det. Ja, precis. Han har varit hennes gymnasielärare. Nej, grundskolan till och med. Var det grundskolan till och med? Grundskolan. Okej, ja, jag såg någon bild som var mycket intressant på när han var alltså hennes det lärare. Det blev ju, det upptäcktes, minns jag, läste någonting om att det upptäcktes och folk började ju kritisera och protestera till skolan mm-hmm. för att man hade en SD. Alltså på den tiden var det så pass. Så mycket har förändrats, va? Yeah. På den tiden var det så att föräldrar blev oroliga och liksom började protestera till skolan för att en SD-lärare jobbade där. Och det var ju på den tiden, du vet, då SD sprang omkring och i bomberjackor och skinheads och Sig Heilade och det ena och det andra. Mm. Så att det var intressanta tider. Ja, de har gjort en intressant resa. Han har varit med där ganska... Men om man börjar här, vad är det som skrivs i DN av Hilde då? Då skrivs det... Han då refereras alltså till Laxen. Jomshof. Ja, exakt. Ja, ja. Ibland... Lohikoski, exakt. Ibland skriver han på X om personer som bör skickas ut. Och vad är det då som har åsyftas? Så Richard Jomshof har skrivit då på X, före detta Twitter, skriver islamisten tillika socialdemokraternas och medias gunstling Salahuddin Barakat är en av många som borde slängas ut ur Sverige. Okej, men bara så att alla är med. Släng ut skräpet. Ut med dem! Så ibland skriver han på X om personer som bör skickas ut. Ett exempel i raden är Malmö-imamen Salahuddin Barakat som det är nyligen skrivit om. Han är en av Sveriges mest kända imamer och så vidare och så vidare. På frågan om varför just Salahuddin Barakat ska skickas ut har Jomshof, a.k.a. Laxen, inget svar. Han säger svepande att de flesta imamer är hårdföra islamister som sprider sitt gift till människor i sin närhet. Jag förstår inte vad han ska ha här att göra. Ja, det är en bra fråga. Vad har jag här att göra? Ja, säg det. Jag sprider mitt gift här. Tydligen. Men han har rätt i en sak. Jag är här för att sprida någonting. Ja. Och det är jag väldigt öppen med. Mm. Jag är här för att sprida islam. Mm. Och han tycker att islam är gift. Mm. Så han är ju... Han ljuger ju inte, om han säger så. Nej, det är det man brukar säga om SD. Alltså, de är åtminstone raka. Med vad de tycker om man, saker. Man vet var man har dem precis, de flesta gångerna. Precis. Men sen så fortsätter de att säga, men han har ju svenskt medborgarskap. I det fallet skiter jag fullständigt i det. Jag bryr mig inte. Sverige är viktigare. Och du vet, där har man haft typ en något sån här saklig diskussion fram tills detta. Du vet, jag tror till och med att han beskrevs i artikeln som en av Sveriges mäktigaste politiker. Yeah, och sen får han denna frågan om bara, nej, det skiter jag i. Typ, sån tramsig. Ja, men
Det låter ändå som en Rickard Lohikoski. Det låter som en lax. Alltså, jag är lite förvånad av att en politiker av en relativt hög rang uttalar sig på det här sättet. Mm. Det skiter jag i! Liksom, kasta ut honom! Ja, men du vet, jag undrar, men du vet, det som är intressant kanske inte bara att han säger sådant. Mm. En politiker i princip hotar med att straffa en svensk imam. Mm. Eller han tycker inte jag är svensk. Och kanske en svensk medborgare. En imam som på detta sätt, i alla fall i vad han beskriver där, inte har... Det handlar inte om något jag har gjort, inget olagligt. Liksom. Det är inte något kriminellt jag har gjort. Exakt. Jag sprider mitt gift. Yeah. Alltså, jag är imam, helt enkelt. För du vet, hon fortsätter ju säga, är du beredd att riva upp grundlagen för det? Yeah. Ja, då får vi förändra svensk lag så att det blir möjligt, såklart. Ja. Yeah. Och jag menar, de är de som så ofta pratar om lagen. Mm. Och det är viktigt att följa lagen. I den bemärkelsen trampar han ju på lagen. Mm. Han bryr sig inte. Ja, men det är en man nu, en svensk medborgare, som tycker annat än dig. Mm. Ja, men kasta ut honom, för han är islamist. Mm. Han tycker inte det är samma sak som jag. Då slänger vi ut dem. Mm. Och han kan säga det idag som en politiker om en specifik medborgare och komma undan med det hur lätt som helst. Mm. För att den här medborgaren är muslim. Mm. Hade han sagt samma sak om en rabbin, trodde han hade kommit undan lika lätt. Inte en chans. Och sen så är han beredd att trampa på lagen. Ja, men vem bryr sig? Lagen säger att nej, men då ändrar vi lagen. Mm. Är du med? Mm. De som ofta, så ofta slår mot oss när vi säger, men vadå lagen? Man kan ju ändra lagen. Mm. Lagen, här ska lagen följa som att den är ristad i sten. Mm. Men när det kommer till dem själva och vad de vill ha förändringar för förändringar, då kan man ändra lagen hur lätt som helst, även om det är grundlagen som behövs ändras. Ja. Och frågan är jag rädd för detta? Är jag orolig? Blir jag orolig? Blir jag rädd? Är dina väskor packade? Inte ett dugg. Det kammar sig. Åk du tillbaka till Finland om du inte tycker om läget här. Åk du tillbaka till din laxfors. Ärligt talat, vad gör du här om du inte gillar läget? Ja, jag försöker förändra. Okej, du försöker förändra. Jag försöker också förändra. Mm. Kom igen. Du vet, den här... De försöker skrämma folk. Både han och busken som vi sen ska prata om för ju samma retorik. De försöker skrämma nu folk med att de ska börja skicka hem dem. Ja. Och du vet, men det alltså, första... De första som, jag brukar säga, de första som ställer upp på att åka hem är palestinierna. De säger, ja, skicka hem oss. Mm. Ge oss tillbaks vårt land så vi kan åka hem. Mm. Exakt. Är du med? Mm. Jag hade jag haft fått ett bra erbjudande om att få åka till något annat land, så hade jag faktiskt tänkt över det, Jomshof. Så jag är öppen för förslag. Yeah. Jag är öppen för förslag. Så pass heligt är inte Sverige för mig. Men jag är, så länge jag kan vara här och sprida upplysa Sverige med islams ljus, så gör jag ju självklart det. Du vet, han här laxen, han känns lite så här emotionellt labil. Du vet, Jag tror han är kränkt för att vi pratade om hans Lohikoski namn och att han är finländare istället för svensk och så. Jag tror han har hört det förr. Yeah. Och så har han känt sig kränkt för det. Och så nu, kicka ut honom! Det skiter jag i! det är inte alls omöjligt. Men Rickard, det skiter jag i. Lohikoski. Ja. Nej, för du vet, när det kommer till SD, alltså, nu ska jag säga någonting som är halvt kontroversiellt, men jag ska inte säga att jag gillar honom som person. Vem? Jimmy. Och jag ska inte säga att jag ställer mig bakom 1% av hans värderingar och åsikter och så här. Men han har ändå typ ibland glimten i ögat. Alltså typ jag såg han men det är väldigt sällan. Jag har sett honom på sistone. Då ser han bara ut så... Han ser inte jättesmart ut. Jag har ett klipp i åtanke. Det är när han var i någon... om det var inne i regeringen någonting. Och sen så fick någon fråga. Det var det här när man skulle ha inre landsgränser. Där du typ kan gå fram till vem som helst och kräva pass. När det var på tapeten. Yeah.
Och sen så var det någon som gav ett motsvar och sen så bara gick han och fick ordet, så bara säger han: om jag åker tåg i Japan, är jag då japan? Och sen bara gjorde han typ en mic drop och sen gick därifrån. Du vet, jag säger inte återigen att... Han har vissa poäng då. Det har även SD. Men det har även vänstern ibland och det har även sossarna ibland. Det har de andra ibland också. Ja. Problemet med dessa nissar-sidorna är att de... Jag tycker, Allahu a'lam, min känsla är att Jimmy bland annat har haft någon slags offerkofta. Tycks synd om. Alltså han har en sån, ja, vi är utsatta här, vi är de som är goda, vi vill Sverige väl, men alla är mot oss och så här. Men i verkligheten så döljer de ju väldigt, de smider vad som verkar vara väldigt mörka planer under bordet och bakom kulisserna. Och det är det. Och det, de jobbar ju strategiskt med att normalisera sådant, föra fram sådant. Det gör ju inte Jimmy. Men det gör ju Jomshoff och det gör de här andra nissarna. Han säger inte ifrån på något ordentligt sätt. Så att han är ju med på detta. Jag tror allt detta är planerat till 100%. Och de gör ju de här idéerna mer accepterade. Idén om att vi kan dra bort medborgarskap från en del och så vidare. Det görs ju mer. Och de försöker ju skrämma folk med sådant. Yeah. Det är bara det att de går på helt fel person. Ja, exakt. Han kunde inte bryt mig mindre. Liksom. Nej, de lägger krut på helt fel ställe. Men eller så är det Jomshoff på rätt ställe och så får de svar på tal. Svar på tal? Yeah. Nej, laxen. Kammar dig. Okay. Han brukar kamma sig. Jag har sett bilder där han kammat sig typ i Hitlerfrilla. Så att, kamma om dig. Gör något bättre för guds skull. Ja, men låt inte Jomshoff. Låt inte det lite... Jo, det har lite sån här tysk... Jomshoff. Okay. Det är väl kopplat... Jag vet inte om det är något påhitt från någon, kopplat till någon vikingar eller någonting jag har läst någon gång. Han vill väl... Ja, men det är väl en Netanyahu. Han vill låta som inhemsk. Säkert. Tamam. Nästa man i rad. Ja. Busken. Ja. Ebba. Ja. Nu är du... Är det nästa man eller nästa kvinna? Alltså, jag vet inte. Men vi ja. Okej, hen. Nästa hen. Nästa höna. Ebba Busch. Ja. Vill, hette inte hon Busch Thor innan? Har hon skilt sig? Blev hon utslängd? Ingen aning. Jag vet inte heller. Ebba Busch, eller Bush, vill att EU betalar för återvandring. Islam måste anpassa sig. Så muslimer som lever i EU måste anpassa sig till europeiska värderingar. Annars har de förbrukat sin rätt att vara här. Det anser KD-ledaren Ebba Busch, som vill att EU tar initiativ för att få muslimer att återvända till sina hemländer. Och det här är också ifrån DN. Yeah. Var inte det hon som för inte alls länge sedan sa att man skulle skjuta skarpt på svenska medborgare? Jo, men hon är ju en budgetvariant, fick jag läsa någonstans. Budgetvariant av Jimmy. Vad säger hon? Wish Jimmy. Jimmy wannabe. Det är Jimmy från AliExpress. Yeah. Ja, alltså, du vet, om Jomshoff, om han snackar idag. Du vet, han är ändå, vad är det, största partierna och så här. Kristdemokraterna. De är knappt inne i, vad heter det, så de blir valda i EU-valet. De är knappt så att de kommer upp i de här siffrorna som är minimumsiffrorna. Sån liksom. Avdankad politiker. Ja, det är hon, och jag förstår inte, du vet, de har hybris. Alltså de här människorna har hybris. De tror på riktigt att islam ska anpassa sig efter deras skräpvärderingar, som de kallar för europeiska värderingar. Vilka värderingar är det du snackar om? Vi har alla sett vad Europa, tyvärr, din del av Europa i alla fall, står för värderingar. Mm. Alhamdulillah, vi tackar Gud för att allt fler europeer faktiskt ser igenom det där skräpet som ni kallar för värderingar och går emot det där. Och vi har sett länder som Spanien, länder som Irland, länder som nu Slovenien sist och vilka andra, vem var det mer som hade nu erkänt Palestina exempelvis? Det var Spanien, Irland och ett tredje land och Slovenien var nu på väg och jag vet inte vad. Alltså till och med fransmännen har varit vettigare än svenskarna
i den här Palestina-frågan. Till och med Frankrike. Till och med Macron. Då är det illa. Då är det illa. Så jag vet inte vad hon snackar om, vad hon tjafsar om för värderingar om att islam ska anpassa sig. Det kommer inte att ske. Islam kommer inte anpassa sig efter dig och vad du tycker, snälla lilla Ebba. It's not gonna happen. Islam är mycket större än dig, större än Sverige och större än Europa. Så att vakna upp någon gång. Och sen kommer hon med massa trams. Hon kommer massa trams om att vi halshugger någon för att de inte har slöja på sig och kasta ut bögar från höghus och jag vet inte vad. Har hon sagt sådana saker? Ja, hon har sagt. Det är det hon tjafsar om. Vad är det för lögner? Vad är det för skitsnack? När hände det senast i Sverige? I Europa, i någonstans. Det där är ren propaganda. Det är rena falskheter. Mm. För att hon inte har bättre att komma med. Hon kan ju gå och kolla vad hennes religionskollegor snackar om i Polen. Vet de att en tredjedel av Polen har bögfria zoner? Visste de det? Bögfria zoner? Ja, man får... bögfria zoner. HBTQ-fria zoner. Ja, jag tror inte de heter bögfria. Ja, ni det. Visste de det? Vadå, får man inte... HBTQ-a sig där innanför de där zonerna. Är särskilda lagar i de kommunerna. Det är typ en tredjedel av Polen som har särskilda lagar där de förbjudit liksom HBTQ-propaganda och så vidare, Pride-grejer och så vidare. Intressant. Och det är väldigt svårt för att någon för att vara HBTQ-person i Polen idag. Okay. Och de är med i EU. Yeah. Ett europeiskt land. Gå och klaga på dem. Om du är så för allt det där. Gå och klaga till dem. Kritisera dem istället. De utgör väldigt större hot än dina inbillade islamistiska troll som du försöker måla fram. Mm. Varför säger hon inget om dem? Nej, men det lockar inga röster. Exakt. Det lockar inga röster. Exakt. Men tror så du det hon försöker locka såna... röster med, det är att kritisera muslimerna. De farliga muslimerna som försöker ta över EU, som ska kasta bögar från höghus och halshugga de som inte bör slöja. Ja, men hon är... Alltså, är man frisk ens? Men tror du inte att detta är bara lite sådana desperata utspel? För att hon själv känner att hennes tid är passé, hennes bäst före datum, den hon stinker. Försöker vinna några röster från SD som hon har tappat. Och det är det. Hon har inget vettigt att komma med. Hon har tappat ansiktet. Jag fattar inte vad ni håller på och har liksom den här arrogansen och högmodet Europa. Som att Europa skulle vara något bättre än Asien eller Afrika eller någon annan. Bara för att ni har haft någon slags materiell framgång. Ofta på bekostnad av resten av världen. Exakt. Brott mot resten av världen. Men när vi talar om värderingar om mänsklighet. Vad ska vi tala om? Vad kännetecknar Europa de senaste 100 åren? Förutom gudlöshet. Okej? Okay? Där man har i princip dragit bort Gud från allt och försökt rensa bort Gud från allt. Något som möter allt större motstånd idag. Mm. Som exempelvis i Polen. Mm. Men vad mer kännetecknar Europa de senaste 100 åren? Två världskrig. Frihet. Två världskrig. Mm. Förintelse av miljontals judar. Mm. Och sen när man inte ville ha dem i Europa längre, då var man, försökte man kasta bort deras judeproblem någon annanstans. Mm. Och många av dem som stötte de tidiga sionisterna var antisemiter som såg det som en del av att lösa judeproblemet, att kasta bort dem någon annanstans. Yeah. Ni förintade här i Europa, förintade man 9 miljoner. Vad gjorde Sverige när Hitler kom? Vad gjorde svenskarna när Hitler kom? De sa till honom, varsågod. Yeah. De stackars norrmännen som gjorde lite motstånd blev ju... huggna i ryggen av svenskarna. Yeah. Till och med danskarna gjorde mer motstånd. Så jag fattar inte vad ni tjabblar om för värderingar. Vilka värderingar är det? Vad är det? Är det den toleransen? Hon pratar om tolerans. Så här har vi lärt oss, hon nämner specifikt judar, kristna och ateister. Ja, jag såg det också. Vi har lärt oss att leva tillsammans. Yeah. Lärt oss att leva tillsammans. Efter att ni har massakrerat 6 miljoner judar och romer i 100 000-tals och alla möjliga andra. Mm. Och sedan så massakreras muslimer igen i Bosnien på den europeiska halvön. Mänskliga experiment. Av kristna extremister. Ja. Och sen så säger ni till oss europeiska värderingar.
Kom igen, ha ett minne som är lite längre än en guldfisks. Ja. Du vet, människor idag, de tror att du har flera kategorier av minnen idag. Du har de som vars minne började 7 oktober. Mm. De minns inget annat än 7 oktober. Exakt. Du har de som har lite längre minne. Men som inte minns vad som har hänt här i Europa. Ja. De har inte minns vad denna civilisation har gjort av brott. Liksom bara försöker skönmåla allting. Visst har det kommit mycket fint ur Europa. Mycket bra ur Europa. Men kom inte och sätta er över någon annan. Ni är inte över någon annan. Mm. Och ni är absolut inte över islam. Kamma er. På den säger jag bara. Allah. Och var ska du någonstans? Du som är svensk, muslim. Mm. Du är lika mycket muslim som mig. Du har samma värderingar. Vi har samma värderingar. Islams värderingar. Mm. Vad ska de kasta ut dig? Är du inte svensk? Jo. Hur många generationer bakåt är du svensk? Så många jag vet. Alltså, yeah. Så långt bak okay. som... Du är mer svensk än Lohikoski och mer svensk än Ebba Busch Thor. Hon kan kamma sig. Laxen är finsk, jag är svensk. Okej. Okay. Var ska du någonstans? Du som ska... inte vill anpassa din islam till hennes skrävvärderingar. Men, alltså... Hennes skrävvärderingar som tillåter henne att backa upp ett folkmord. Ja, yeah. Men, ett pågående folkmord. Men baserat på deras egen retorik och semantik så borde väl jag ha mer rätt till detta landet än vad de har. Så kanske jag för min lands skull skulle se till att skicka ut dem istället. Inte en dålig idé. Det är inte helt dåligt. Det är inte helt dåligt. Ska vi starta en sån, vad SD 2.0. Sån fund me, typ betala för deras biljett hem. De sanna Sverigedemokraterna, inte de finländska Sverigedemokraterna. De sanna. Jag hade röstat på dig varje dag. Har du det? Ja, klart. Ja, kanske. Det är ett som är sanna Sverigevänner. Nej, men det är trams i slutet av dagen. Klart det är trams. Det är spel för gallerian. Bara det är charader. Spel för gallerian. Och sen att de har den hybrisen att de tror liksom... Och de ska att de ens ska tala för Europa. Ja. Sen ska de tala om islam. Snälla, islam men hon, är så mycket större än vad du är. Men alltså, värld lever du i? Jag blir inte jätteförvånad över någon som Ebba. Lilla Kristdemokraterna. Okej, okay. Lilla Kristdemokraterna i lilla Sverige. Jag menar, jag kan ta ett pytteland som Qatar eller Arabemiraten eller vilket annat, och de är inte representativa för islam, men det är muslimska länder. Som är 10 gånger mer inflytelserika än vad Sverige är. Ja, exakt. Framgångsrika än vad Sverige är. Mm. I deras termer av framgång. Mm. Kom igen. Hon snackar mycket goja. Men jag blir det inte är mycket goja, förvånad. Det är mycket hybris. De hybris, de lever fortfarande på 80-talet. När Sverige var en stormakt, liksom en humanitär stormakt. Och det ena och det andra. Och där väst var liksom... Du vet, det fanns en känsla efter kalla kriget. Och det, men vi är inte att där man, längre. Att man gick framåt. Liksom. Vi är inte där längre. Världen har förändrats. Varken är Sverige det Sverige var. Eller så är Europa det Europa var. Eller världen det världen är. Eller vad? Vi har förändrats. Världen har förändrats. Vakna upp. Wake up and smell the coffee. Eller vad de... Ärligt talat. Ni har sån högmod och arrogans. Hoppa ner från era... Unicorns. Höga unicorns. Regnbågsfärgade unicorns. För att de leder inte någonstans. Det är bara ni bara inbillar er. Ja. Tomma desperata slag i luften. Ja, ja, ja. Kommer något vettigt. Ja, ja, det är väl det man kan säga. Ja. Men vet du vad som är, man blir trött på? Det är att de är som papegojor. De kör igång, du vet, varje gång det är val, då börjar man. Och det börjar från både piskan, de försöker med någon piska då, och sen kommer de andra med morötterna. Mm. De här falska röstfiskarna, du vet, från en del andra partier som fortfarande inte har fördömt Israel och Israels folkmord på palestinierna. Nej, fortfarande inte har fördömt det. Individer som har gjort det. Individer, yeah. Men som partier har de fortfarande, och partiledarna har fortfarande gjort det, förutom vänstern. Mm. De andra har fortfarande inte gjort det, vad jag känner till. Mm. Jag har hört någon kass grej från sossarna om att de säger jo, vi vill att alla andra, det är dags för omvärlden att fördöma, men börja med att fördöma själv. Exakt. Börja med dig själv. Vad hindrar dig? Och sitta inte och bara fördöm någon liten grej på Västbanken eller någonting. Nej, fördöm Israel
så som ni fördömde Hamas, fördöm Israel för dess folkmord, för dess brott mot mänskligheten, på dess krigsbrott och folkbrott och allt vad det heter. Mm. Men ja, så är världen, och jag tror att som vi har sagt tidigare, så är det har blivit väldigt tydligt med allt som sker i Gaza, i var folk faktiskt står och vilka värderingar man faktiskt har, och vad som gäller. Så ingen ska komma som har gått faktiskt strångt ut, du vet, Vänsterpartiets förra partiledare Jonas Sjöstedt, ja, han har haft väldigt starka... Han har gjort en liten comeback. Jag tror han bor, är det Thailand eller det är något östasiatiskt land han har bott i. Men nu han vill göra comeback i typ i EU-parlamentet. EU-valet. Och inför det här så har han gått väldigt starkt ut. Han har väldigt bra. Visst, han lägger ju till den här typ så bla bla bla, men det är klart att jag avskyr allt som har med Hamas att göra, men, och sen kommer han ändå, han säger, han har bra poäng, ja. Han har starka punkter, samtidigt så är de alltid väldigt öppna med att säga vi står för Israels rätt till självförsvar. Ja. Det här handlar inte om självförsvar, ja. Men de faller in i den, det är en sån grej de måste säga. De måste vara PK. Jag tror inte ens han tror på det. Jag hoppas han inte tror på det själv. Jag tror han är mer bildad i frågan än att tro att det handlar om självförsvar. Yeah. Men han säger det i alla fall. Och det, den kritiken har jag hört från en del från Nyans, till exempel Amel och andra som har pekat på detta med rätta. Yeah. Men de är ju klart mycket bättre än de andra partierna i den här frågan. Nej, för det blir väl lite så, om han inte nämner det så är det ett direkt politiskt självmord. Han måste nämna det för att ens kunna få ut det andra. Ja, annars sen blir han väl kallad för det ena och det andra. Yeah. Det hade inte varit något nytt. Skär inshallah. EU-valet, vi kanske ska göra nästa avsnitt om det lite grann. Se. Ja. Det kan bli intressant. Säkert. Vi får se hur det ser ut. Ja. Men sist och minst. Med betoning. Är det inte det man minst brukar säga? Nej, det är det man brukar säga sist men inte minst. Aha, men här är det faktiskt, men i detta fall så är det sist och definitivt minst i sammanhanget här. Så vi har ju Sofie Löwenmark, hon är den marockanen eller vad hon var. Ja, precis, precis. Sofie Löwenström. Nej, Löwenmark, hon heter Löwenmark. Är det Löwen? Ja, det är Löwenmark. Löwenmark. Okej, okej. Så hon har ju, det här är ju då Twitter. Ja, precis, det är Twitter. Hon har släppt en artikel. Ja. Kan man inte kalla det artikel? Nej, jag vet som inte. Fattig det är för artikel. Att hon har inte bättre saker att skriva om. Ja. Jag kan få upp det här, jag minns inte vad. Riktigt fattig artikel. Som ja, den var riktigt dålig. Den säger mycket, men samtidigt ingenting. Jag var med i en paneldebatt med henne. Ja, jag har sett det. Du har sett den, ja. Alltså det jag har märkt av henne, det är att hon är jätteduktig på att köra sån här skrämseltaktik. Mm-hmm. Det är hennes grej. Tyckte du så inte rädd ut? Nej, ja, det har sina förklaringar. Okej. Men hon vill skrämma upp gemene svensk. Ja. Okej. Okay. Och hon vill skrämma dem för muslimerna. Ja. Det är det. Islamisterna då, såklart. Förlåt, jag sa fel. Och det är hennes taktik, så hon är väldigt duktig på att väva ihop grejer och göra kopplingar som inte finns. Men alltså förlåt, sätta innan du går vidare bara, för jag tror typ 98% av de som kollar här har ingen aning vem är hon här ens. Jag vet inte, hon är väl någon sån här vad ska man kalla självutnämnd islamist, extremist expert. En sån media Karen. Hon driver, eller hon är med och driver i alla fall någon doko eller någonting. Just alltså det. Den här sajten som har koll på islamister och salafister och du vet, hela den här grejen. Och det blev ju väldigt inne under ISIS. Sen har det ju domnat av, så hon har kanske inte haft lika mycket att skriva om, men hon har ändå liksom försökt hålla sig. Så hon kommer ifrån den bakgrunden, och du var inne på att hon har den här scare tactics. Vad jag förstått har hon en väldigt traumatiserande bakgrund. Alltså, som jag tycker synd om henne. Alltså, vi behöver inte gå in på det, men hon har haft en väldigt svår bakgrund. Men det har väl traumatiserat henne och påverkar hennes syn liksom på muslimer kanske och islam. Som man i viss utsträckning hade kunnat förstå. Ja, från mänskligt perspektiv. Exakt. Absolut. Nu kan jag inte känna till detaljerna kring det som hänt, men jag har förstått, så kan jag visst det köpa. Det verkar ha varit hemskt. Men hon har en sån här tendens att försöka väva ihop grejerna och få dem att framstå som extrema och så mycket värre än vad de faktiskt är. Dock så, och hon skrev nu en artikel sist om
Ja, jag vet inte ens vad det handlade om. Ja, det, just det. Med terrorattacken dog dialogprojektet. Det vill säga Amana. Just det. Det var det det skulle handla om den då. Den eviga... Och det är lite gamla nyheter kan man tycka. Hon släppte detta nu 05/28, ett halvår efter. Ja. Att, mer än ett halvår mer efter, liksom 7-8 månader efter att hela det här hände. Men, snacka om att rota garderoben. Ja, i alla fall. Hon hade inte så mycket att säga. Hon hade en invändning mot att vår verksamhetsutvecklare på Islamakademin då hade sagt så här: jag är mäkta förvånad över hur lite hat judar i Malmö har utsatts för, trots att de flesta är öppet sionistiska stöttare av staten som utför folkmord. Mm. Och jag har tillräckligt med insyn för att kunna hävda det. Jag har själv fått informationen om 0 incidenter rapporterade i möten med polis och judiska församlingen, så det är ingen sak, men görs till en sak av dem med politiska motiv. Mm. Vilket är en punkt som är helt i sin plats. Yeah. Alltså det är ju Och såklart fanns det en kontext till detta som det här skrevs i, som inte nämns av så kallade Löwenmark-journalisten där. Oavsett, det här är inget konstigt över hur den kritiken finns, och den finns från många inom det muslimska civilsamhället om att man har förstorat upp frågan om antisemitism, särskilt i Sverige, och använt den i politiskt syfte mot de pro-palestinska rösterna. Yeah. Är du med? Yeah. och liksom försökt skifta fokus från att det ska handla om kritik mot Israel till att det helt plötsligt handlar om kritik mot judar och så vidare och så vidare. Och det hon säger helt enkelt att det har inte skett några incidenter. Exakt. Det har inte skett några incidenter. Och det har inte ens funnits någon öppen kritik mot exempelvis judiska församlingen i Malmö. Mm. Trots om att de faktiskt kan kritiseras för sina pro-israeliska ståndpunkter. Inte för att de är judar. Exakt. Bara för att man är jude betyder inte automatiskt att man är pro-israel. Även om många försöker få det att framstå som så. Som att det är antingen eller. Men många av de judiska organisationerna i Sverige är inte bara judiska. De är också pro-israeliska. Och det gör att man faktiskt kan kritisera dem för det. Du kan själv tänka dig en moské som är pro-iransk eller pro-turkisk eller pro-bosnisk eller någonting annat, va? Mm. Och så man är öppet pro en stat som sedan den här staten begår diverse brott. Mm. Självklart om kritik riktas mot den här församlingen så kan vi inte bara säga nej, det här är islamofobiskt. Mm. Det kan vara. Och det kan vara antisemitiskt också, men det är inte nödvändigtvis så. Nej, exakt. Utan det kan faktiskt vara berättigad kritik just för att de är pro-israeler. Ja. Så utifrån det är det ingen konstighet. Men detta var vad han hade att komma med. Det som jag tycker är intressant är att hon lyfter upp allt det här, men ingenstans nämner hon Israel och israelerna. Samtidigt som hon, om du tar upp den där igen, hon var väldigt snabb. Mm. Okej, okay. När var detta? Detta var 10 oktober. 10 oktober. Så vi snackar 3 dagar precis efter detta så kallat startade. Precis. Hon var väldigt snabb i att sprida desinformation. Ren krigspropaganda. Exakt. Israels krigspropaganda. Yeah. Yeah. Så vitt jag vet, halshög inte ens IS bebisar. Yeah. Nej, det gjorde de inte. Men vet du vilka som har gjort det? Mm. Vet du vilka som har slått bort, bombat bort huvuden på bebisar? Jo, israelerna. Bränt bort hela kroppar. Du såg bilderna med bebisen utan huvud. Detta är israelernas verk, kära Sofie. Så det är värt att skriva om. Hur många artiklar tror du hon har skrivit om judisk extremism? Mm. Hur många artiklar har hon skrivit om att judiska organisationer i Sverige och judiska personer i Sverige har samlat in pengar till IDF för att stötta IDF. Mm. En militär som med högsta trolighet begår de värsta krigsbrotten. Med högsta trolighet säger jag utifrån rent rättsliga. Den rättsliga delen kommer sen. Vi är övertygade för vi vittnar det med våra egna ögon. Exakt. Hur många artiklar tror du hon har skrivit om det? Jag tror inte hon har öppnat sin mun en enda gång.
Och det, min ärade broder, visar på värdering. Någon får jättegärna rätta oss om vi har fel, men... Absolut, absolut. 40, eller de här halshuggna bebisarna. Vad är det som står i... Ja, det står, hon säger, så vitt jag vet, halshög inte ens IS-bebisar. Och så vad står det i bilden? Och så står det, Hamas terrorists murdered 40 babies, including behead... Punkt, punkt, punkt. Yeah. Så det här säger ju inget annat. Hur många bebisar har israelerna mördat? Hur många av dem har varit hur många tiotusentals av barn? Med deras huvuden avhuggna? Frågan är, hur många bebisar har blivit begravda levande? Levande begravda. Brända till döds levande. Mm. Du kommer ihåg, vi minns den här piloten som ISIS brände till döds levande i en bur. Minns du det? Jag har hört om det, jag har aldrig sett det. Jo, de brände en pilot levande till döds. Det äckligaste, vi alla vet, ISIS var bland de värsta av människor. Israelerna gör detsamma. Deras bomber bränner människor levande till döds. Ögonvittnen bevittnar om att de bränt levande människor levande till döds. Mm. Det är hur det ser ut. Det är graden av extremism. Barbarism. Mm. Så, men saker och ting kommer ju fram. Sanningen kommer alltid fram. Och verkligheten, även för oss är det väldigt tydligt. Men det kommer väl säkert bli tydligt för alla andra också. Ja, subhanallah. Det, tyvärr så känner man, alltså du vet, jag nämnt det några gånger. Men att i hela den här situationen man känner typ en sån... hopplöshet och hjälplöshet och du vet alla känslorna som finns däremellan och sen så kommer nästa sjuka sak och, då, och man typ tänker men nu borde väl folk vakna och sen så dör det ut och normaliseras och sen nästa sjuka sak och sen så bara fortsätter det och du vet jag frågar mig själv vad är slutet, vad är stoppet om folk inte har slutet vaknat. Slutet är hos Allah, det är det vi tröstar oss i slutändan. Jävla triv. Vår slut är hos Gud. Vi ska alla ställas inför Gud. Med våra handlingar. Den som gör minsta droppe, minsta frö av godhet kommer att se det. Och den som gör minsta frö av ondska kommer också att se det. Mm. Det är det vi tröstar. Så vi, allt detta som sker i dunja, i denna värld av ondska kommer att ställas inför Guds dom på domens dag. Mm. Det är vi förvissade om. Vad säger du till någon som du vet börjar känna och börjar agera efter känslan av att vet, jag orkar inte bojkotta längre. Jag orkar inte demonstrera längre. Jag orkar inte skrika längre. Det känns som att ingenting hjälper. Ingenting. Jag säger bara, tänk på dina syskon. Tänk på dina syskon. Tänk på barnen. Tänk på kvinnorna. Tänk på männen. Tänk på dem som är där nere. Ska de säga jag orkar inte? Vem är du? Är du bättre än dem? Mm. Vem är du till att inte kunna stå ut? Vem är du till att inte kunna hålla ut? Så om du tror så högt om dig själv, du är förlorad. Du har förlorat redan i dunja. Men kom ihåg dem, så som de står ut. Ta en del, ha en del i det. Ha en del i deras tålamod. Ha en del i deras kamp. Ha en del i deras kämpande. Mm. Annars är du helt misslyckad. Ja, Rob. Vad ska man säga, Sidna? Ja. Det är som det är. Det är som det är. Det är som det är. Alhamdulillah. Fortsätta kämpa, inte ge upp. Det, så är det. Det man kan. Vi gör vårt härifrån. Och hoppas att alla kan stötta på sitt sätt. Inshallah. Ta'ala. Så okay. Med det sagt, det var allt för Laxen, Busken och Lilla Sofie idag. Men inshallah så är vi tillbaka inom en väldigt snar framtid med ytterligare ett avsnitt. Så fram tills dess, fortsätt att stötta oss hur jätteenkelt genom att trycka på en knapp som heter prenumerera. Likea våra inlägg, våra avsnitt, dela, kommentera och hela faderullan så att vi kan fortsätta att sprida en alternativ vinkel på saker och ting. Vi har nämnt det innan och vi nämnde det igen.
Vi säger inte vi har rätt i allt och att alla kommer att hålla med oss, men det andra perspektivet på saker och ting behövs också, så att inte full media, gammal media och fake news media. Alltså där är så mycket fake news som har passerat mitt flöde som man har tröttnat, men vi får kanske göra ett program där vi bara drar upp lite sådant bara för folk ska se. Fake news är mer fake än någonsin. Och det är skönt att allt fler har börjat vakna upp till detta. Och jag har sett allt fler börja skriva och nämna just SVT och de här som fake news. Vilket är bra. Och det är förhoppningsvis det kan bli en förändring. Det kanske finns en del bröder och systrar som har kontaktat oss också och frågat, tack för ert arbete, vad kan vi göra för att stötta? All hjälp är välkommen. Om någon känner att det finns någonting man kan bidra med, om det så kontakta är tips eller råd eller någonting, kontakta har oss. Har ni förslag på ämnen, på artiklar vi ska ta upp, bara skicka det till oss. Absolut. Så med det sagt tackar vi återigen för dagens samtal. Vi är tillbaka snart igen, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.